Runt om i landet har många firat jul med en fika på verandan eller en joggingtur i t-shirt. Men lagom till juldagen så håller ett oväder på att dra in över landet. Det är stormen Staffan som under eftermiddagen drar in över södra Norrland. I Norge har två dödsolyckor rapporterats som förmodas vara kopplade till ovädret. De hårda vindarna gör att flera tåg ställs in och bilister uppmanas att ta det försiktigt på vägarna enligt Trafikverket. Länsstyrelsen i Jämtlands län uppmanar boende i området att hålla sig inomhus. Och exempelvis räddningstjänst, polis och elbolag har förstärkt sin bemanning, det rapporterar TT. Och Peter Kondrup, SMHI har utfärdat en klass 2-varning. Hur skulle du benämna ovädret? Jag skulle benämna det som ett oväder. Det kanske inte blir storm i medelvind på så många håll. Det kan det bli här i fjällen och då framförallt Härjedals, Jämtlandsfjällen, södra Lapplandsfjällen. Öster om fjällen i det här orangemarkerade området är det också en klass 2-varning. Men här är det då stormbyar. Så att det är lite skillnad där. Alltså. Och i de övriga gula områdena så är det klass 1-varning. Mycket hårda vindbyar. Vad har vi att vänta? Ja, det har alltså börjat blåsa upp redan i fjällen och det kommer att kulminera nu under kvällen och natten. Och det är det då storm i medelvind i fjällen, stormbyar öster om fjällen i de här landskapen vi såg nyss. Och det här kommer sen att ganska snabbt dra vidare österut så att till imorgon bitti så har det bedarrat på de flesta håll. Möjligen att det fortfarande kan vara storm då i medelvind i de södra Lapplandsfjällen. Det är där det kulminerar senast. Och hur hårda är vindarna? Ja, det kan bli ganska kraftiga vindar. Om vi tittar på den här kartan så ser vi de här områdena med färgade fält. Kör vi igång den här så är det då framförallt ett stråk här över Jämtlandsfjällen in mot Storsjön och sen ett stråk då ner mot Medelpad och norra Hälsingland. Men det drar ganska snabbt förbi så att det är just i det här stråket det blir kraftigast under kvällen och för natten. Vilka områden är det som drabbas värst? Ja, om vi tittar på den här lite mer inzoomade kartan så är det då Jämtland Härjedalsfjällen och sen så kommer det här kraftigaste vindbandet under kvällen och natten att röra sig åt öster, åt sydost, ner mot Medelpad, norra Hälsingland. Alltså de södra delarna av Västernorrlands län och de norra delarna av Gävleborgs län. Hur mycket blåser det just nu? Ja, tidigare för en liten stund sen då hade vi uppe vindstyrkor på nära storm eller runt storm faktiskt på Sylarna. Lite drygt 22 meter per sekund också på Blåhammaren i Jämtlandsfjällen. Annars ligger det lite under 20 meter per sekund men kulmen har inte nåtts riktigt än. Och så blåser det ganska kraftigt också ner här vid den södra delen av Norrlandskusten och ner mot Upplandskusten. Det är mycket barmark runt om i Sverige. Kan man förvänta sig någon form av snöstorm? Alltså nu är det relativt lite snö i de här områdena. Vi ser på den här kartan att det är kanske bara ett par decimeter på sina håll här i delar av Jämtlandsfjällen i det området som berörs och ännu mindre öster om fjällen. Och det lättar ju upp situationen lite grann. Hade det varit mycket mer lös snö så hade ju situationen kanske blivit värre då med drivbildning som följde och väldigt dålig sikt nästan till obefintlig i fjällen då. Tack för det, Peter Kondrup.